Linus Karlsson, då ser det Björklund och rätt. Ja, pucken går inte i mål. Räddar Endre pucken. Han tar den i plocken, tror jag. Det är magiskt, men titta först på den här avslutningen. Titta från... på Linus Karlsson nu, ja. När han sätter klubban mellan benen där. Och där kommer avslutet. Men här, där. Ja, han är där och plockar pucken, banne mig, Claes Endre. Snart i AIKs försvar. Så räddnar han igen Endre. Det är en gång, två gånger. Och Claes Endre är det som håller poäng. Chansen vid liv i AIK. Ja, men äntligen lite fart alltså. Fransén utmanar här. Ta fart. Det är inget sånt där snigeltempo längre. Utan nu är det lite tryck på grejen. Och det är då chanserna faktiskt. Titta där. Titta. Oh. Det. Alltså den armen blir ju två.